Det är ett tema som återkommer gång på gång. Rivaliteten. Din besatthet av att vara bättre. Varenda sekund i mitt liv tvingade hon mig att hålla igång. Övade hon en timme, övade jag två. Jag var tvungen att ständigt ligga steget före. Och hur kändes det? Helt fucking amazing. Okej, mina damer, nu går vi in och dominerar. Jag glömmer aldrig den matchen. Yeah! 20 sekunder kvar och vi låg lika. Sen den dagen har ingen sett röken av henne. Hela min drivkraft byggde på hennes envishet. När hon slutade hade jag inget kvar som motiverade mig längre. Det här är ett viktigt tema som återkommer. Vi har mycket att jobba med, men tiden är slut. Vi ses om en vecka.